Vad fan, man får inte svänga vänster här. Jävlar. You was wrong, I was right. Didn't take long just to make it for life. Nah, nah, nah. God morgon. Jag är nervös för att jag ska på en intervju. Och ni vet, jag är van att gå på intervjuer och så. Alltså, Jesus, det är awkward. Fett awkward att vlogga där det är så mycket folk. Jag är ganska van att gå på intervjuer. Men den här intervjun som jag ska på idag, det är liksom någonting annat. Alltså, det är inte ens många som kommer se den här intervjun. Jag borde vara mer nervös inför att prata med er eftersom att ni är fler. Men jag vet inte, jag är nervös. Jag gillar den här jackan och jag gillar mitt nya hår. Nu ser det ju supergult ut i de här lamporna också. Men visst är den här fin? Jag har bara ett vitt linne under och vita sneakers. Men den är pretty. Här sitter jag med Nils. Hej! Vem är du? Jag är byråchef på reklambyrån Nisse Bar. Är du byråchef? Ja, det står det på visitkortet. Nej, är det sant? Ja. Och vad har vi gjort för någonting idag? Vi har spelat in en videoblogg för branschtidningen Resumé som handlar om reklam och marknadsföring och sådär. Ja. Tror du att det blev bra? Jag tror det blev jättebra. Jag sa precis till Nils att jag kände mig lite ointelligent i mina svar. Du framstår som jätteintelligent. Ja, så att vi får se. Det kommer bli jättekul. Det beror på klippningen. Mm. Du har makten. Vad händer? Du har makten att göra, se till att jag blir intelligent klippt. Absolut. Ja, bra. Jag litar på dig. Vänta. Tack så mycket för att jag fick komma. Inga problem. Ha det bra. Som sagt, jag kände mig lite ointelligent. Jag hade fått frågorna i förhand, men dumma jag hade ju såklart inte läst igenom dem, så att det var ju mitt eget fel. Jag säger till när man kan se videointervjun på Resumé. Jag har haft lite tekniska problem här på morgonen nämligen med att få upp dagens vlogg, så att jag hann inte få upp den innan jag åkte iväg på intervjun, så det är därför jag nu måste redigera ihop det sista, klippa lite grann i den och få upp den. Klockan är redan 2:30, jag brukar aldrig publicera så här sent. Det är ont i mitt hjärta. Jag har bytt om också för att jag ska strax iväg igen och det var lite för kallt det som jag hade på mig innan. Medan dagens vlogg håller på att laddas upp så kan jag prata lite med er om Hooked on You, min webbshop. Det är nämligen så att nu stänger jag ner Hooked on You tillfälligt. För att jag har haft för mycket att göra när jag skriver på boken och lite andra projekt som ni kommer få ta del av nu i oktober och november som jag håller på och jobbat med, men det har tagit för mycket tid så att min egen webbshop har liksom hamnat i skymundan och det har inte känts helt bra att den har legat och skvalpat och inte varit uppdaterad med nya produkter och nyheter och att jag inte har pratat om den och sånt där. Så därför så känner jag så här: nej, nu stänger jag ner den och sen så öppnar jag den på nytt när jag är redo, vilket kommer bli, jag tror, i början av nästa år. Och då kommer det vara helt nytt produktutbud, alltså helt andra produkter, helt ny. Alltså, det är fan spöken här i min lägenhet. De här tre senaste dagarna så hör jag folk som går i min hall och det är så sjukt obehagligt. Jag tror inte på spöken, men jag tror att det bor en tomte i min lägenhet som inte jag ser. Hur som helst, tillbaka till Hooked on You. Det kommer vara helt nya produkter, helt andra produkter, helt nytt utseende, allting kommer vara helt nytt. Men för nu så stänger jag ner Hooked on You. Så nu kör jag en galen lagerrensning. Alltså allting som vi har ska bara bort, jag säljer allting till halva priset. Fram till och med fredag. Så om du tittar på den här videon samma dag som jag lägger upp den så är det ju lördag för dig. På fredag klockan 12:00 på dagen så stänger jag. Och då går det aldrig mer att köpa de produkterna igen. Så jag tänkte säga det, att vill ni köpa någonting från Hooked on You så är det sista chansen nu. Och det är 50% rabatt. Så då kan man köpa prints och jag tror att det finns lite smycken kvar. Det finns alltså sådana här Miracle Complexion sponges från Real Techniques. Det finns rengöring, så här borstrengöring från Real Techniques. Allting säljer jag för 50% rabatt. Alltså det halva priset. Och du har fram tills på fredag på dig, 12:00. Men det är inte så mycket kvar av alla produkter så att de kommer nog ta slut ganska fort. Vissa produkter har ju mer av. Det finns många utav vissa prints och sånt där. Men ja, det var bara det lilla meddelandet att jag skulle säga. Att Hooked on You lägger jag ner nu. Eller blir lite som en paus. Och sen så kör jag en stark relaunch när jag har hunnit arbeta på den. För att jag känner att jag vill alltingen inte ha den alls. Eller så vill jag gå all in. Jag vill inte att den bara ska ligga där och skvalpa. All in i början av nästa år. Gå till Hooked on You nu. Alltså jag är så irriterad så att jag kokar. Jag vet att det kanske inte syns, men fan, för en halvtimme sedan då var jag så arg så att jag satt och hade tårar i ögonen. Ni vet när man blir så irriterad så att man bara vill ringa upp den här människan eller det här företaget och skrika i telefonen.
men det kan man inte göra för att man måste vara professionell för att man är en vuxen människa. Så istället får man bara hålla allt det där inom sig och så börjar det sippra ut genom ögonen och öronen och näsan och rumpan och överallt. Alltså jag var så arg. Jag kan inte riktigt förklara, men det var så att jag skulle ha åkt på ett jätteviktigt, ett för mig jätteviktigt möte. Men så var jag tvungen att sitta och vänta på ett företag hemma. Jag kunde inte åka hemifrån för att det var en grej med ett företag. Och så sa de, om en kvart. Och då hörde jag mig till det företag jag skulle på mötet med. Och så sa jag, jag åker hemifrån om en kvart. Förlåt att jag blir lite sen. Då skulle jag typ bli 10 minuter sen. Och så bara tog det ännu längre. Och så tog det ännu, och så fick jag höra av mig hela tiden. Och så nu när jag äntligen är här så har det gått. Alltså jag är en timme sen. Ni vet, jag skäms när jag är 5 minuter sen. Då jag bara, förlåt. Alltså jag brukar aldrig vara sen. Och nu är jag en timme sen. Så de bara, Therese, kan vi ta mötet någon annan dag? Det blev så sent nu. Och de undrar, vad är det som händer? Ja, oh, gud, det är så fruktansvärt pinsamt. Jag är så jävla arg. Men just det, så mötte jag upp en kille. För att nu när jag ändå var här på Östermalm så mötte jag upp en kille som jobbar med Lyko. Och så fick jag en kartong. För Lyko ska nämligen ha någon slags event nästa vecka. Och det här är inbjudan. Så här i så ligger det ett brev. Och så har jag fått massor av veganska produkter! Yay! Och jag hade planerat den här dagen som så att jag skulle vara på det här mötet med det här företaget fram till 5. Mellan 3 och 5. Men nu är 4 och jag liksom, företaget vill inte ha mötet nu, vilket jag förstår. Jag skäms ögonen ur mig. Men min crush slutar inte jobba förrän om en timme. Så att jag tänkte att jag åker ut till Matgeek och kollar för hur det går för dem med grillningen. Jättekul, för att vad ska jag annars göra? Sitta här i bilen i en timme. Det är ingen idé att jag åker hem emellan. Man får inte svänga vänster här. Nu är jag inte irriterad längre. Nu är jag bara extremt kissnödig. Jag hoppas att man kan få låna lite. Nej, titta. Ursäkta röran. Nej, röken. Vi slår världsrekord i grillning. Dit ska jag, men jag måste fråga om man får låna toalett först. Hur länge har vi stått här? 29 timmar och 54 minuter. Det är nästan 30 timmar. Johan har alltså kanalen Matgeek på YouTube. Och Annie, ni kände inte varandra så här superväl tidigare, eller hur? Ja, ganska så bra. Ja, han gjorde det. Ja, men hon var inte tillräckligt väl för att hon hade förstånd nog att tacka nej till en sån här grej. Men Annie, har du någon YouTube-kanal? Nej. Inte än. Den kommer. Men folk tjatar på att den ska, eftersom att Annie är konditor i kocklandslaget. Ja, så är folk så här, men du måste ju, det finns ingen bra svensk YouTube-kanal om bakverk. Nej. Nej. Och du är lite pepp på det nu, eller hur? Yay! Jag kan inte fatta som var så här svensk, att de har varit vakna i 30 timmar. Alltså, de har ju varit vakna länge. Att de har stått och grillat i 30 timmar. Och så hade han ett tv-program. Och då står han liksom så här, och så tackar vi på armarna. Och så är det så här marsch. Så vilken jag träffa. Hej! Det börjar regna, det så. Ja. Ja, men, alltså, va? Om en och halv minut så ska vi flytta tillbaka efter att ha gjort en kolpåfyllnad. Och vad är det för kol? Det är kol. Och det är såhär bullshit. Och det här är svenskroddad bra kol. Sked? Åh, det var jättekul där. Nu så, alltså, ikväll så har faktiskt Splay en fest, men jag kommer inte gå för att jag tänker så här: fest, ligga hemma i soffan med min crush, fest, hög musik, ligga i soffan med min crush. Alltså jag är så gammal och tråkig, så jag ska gå och hämta min crush, så ska vi kanske åka och köpa lite godis och så ska vi kolla på film. Oh. Men gud, vad roligt, alltså vi var, oj, diskmaskinen. Vi var och hämtade ut lite paket innan vi åkte hem. Och jag har bland annat fått en grej till mina Halloween-videos. Alltså sådana alvöron. Jag ska försöka sätta på mig det. Alltså vad dåligt det var. Det är jättefult. Nej, men gud, det syns inte ens. Här är mitt öra. Alltså jag förstår att det ser jättedåligt ut när det är så här. Men jag har ju tänkt att jag ska ha lite hår framför. Gud, jag trodde de skulle sticka ut lite mer så här. Jag kanske får till det på något sätt. Men gud, vad roligt. Men vad obekväma de är. Först när jag öppnade paketet så tänkte jag, fan, nu är det någon som har skickat, alltså, en jävla grisöra till mig eller någonting. Men så är det jag själv som har beställt dem. Och så har jag beställt grejer från Nelly. Och jag kommer inte riktigt ihåg vad det var. Det var ju häromdagen när jag skulle ha skrivit på boken. Kommer ni ihåg när jag började beställa massa grejer? Ja, just
just det. Alltså Nelly har de bästa halsdukarna. Vänta. Okej, det här får bli dagens vegotips då. Jag som är vegan, jag vill ju inte använda produkter som innehåller någonting som kommer från djur. Och jag har haft jättesvårt att hitta halsdukar. För att nästan alla halsdukar som jag har hittat när jag varit inne på Zalando och typ Boost, heter det Boost eller Boots? Nej, Boost och sådär. Hur som helst, de innehåller typ alltid ull eller kashmir och sånt där. Men de här från Nelly innehåller inget. Jag har faktiskt klippt bort innehållet. Men de kommer, det är ingenting som kommer från djur. Och de är jättestora. Kolla hur bred, alltså jag gillar ju när de är så här stora. Och hjälp vad bred den är. Vänta, hur ska jag visa er egentligen? Så här bred. Halva min längd, fem, jag vet inte. Lång, bred, jättehärlig. Så jag har en grå som jag precis köpt. Jag kan lägga dem här nedanför. Så den är jättelång så att man kan ha en så här. Jag gillar när den ser stor ut. Gud vad länge jag pratar om de här halsdukarna. Och så har jag en svart sen tidigare. De här köpte jag för bara ett par veckor sedan. Men nu har jag också klickat hem och jag är inte sponsrad. Kanske ska säga det direkt. Alltså jag har inte fått de här produkterna från Nelly. Jag har betalat för det här själv. Men nu har jag köpt en jättefin lite så här gammelrosa måvig som är typ lite beige-aktig på ena sidan. Men rosa, alltså gud vad fin den var. Den här kommer vara jättefin. Jag tänkte att jag ska ha den till en grå kappa. Jag tycker det ser fint ut, ja. Och vad var det mer jag köpte? Just det, jag har köpt en sån här sweatshirt. Och så har jag köpt tillhörande byxor. Och här har jag köpt... Alltså hur många såna här köper jag egentligen? Vet ni, jag tror jag har 3 stycken så här fake skinnbyxor. Eller lite så här leggingsaktiga. Nu har jag tydligen köpt ett till par. Varför köpte jag de här? Ja just det, de här ligger det hem för att de hade lite sån här på låren. Eller om det är knäna. Nej, låren. Jag tyckte det var fint. Okej, okay, nu ska jag sätta på mig de här. Kolla vad söta de här var. Det är en svart sweatshirt med en liten sån här luva. Och så är det ett par tights bara. Så. Alltså tajta, typ, känns som så här träningsmaterial. Men de var jättesöta tillsammans. Jag tänker att jag kan ha det dels... Bara så här hemma när jag ska kolla på tv och bara chilla. Eller typ när jag är ute på promenad. Alltså vad grymma de är. Titta, nu står det. Världsrekordet slaget. Alltså nu har de stått och grillat i 35 timmar. Men de fortsätter. Jag tror att de kör 35 och en halv timme nu. Men alltså tänk er själva. Jag vet ju bara liksom när jag har typ gått runt i en galleri en dag. Eller om jag bara har gått mycket under en dag. Så har man ju så ont i knäna. Och jag kommer ihåg när jag tidigare har stått och arbetat. Alltså när jag har jobbat som så här eventpersonal och sånt. Och man har stått upp i 8 timmar. Det gör ju så ont. Tänk att då stå i 35 timmar. Mina ben hade inte pallat det. Fan vad grymma de är. Det här var så jävla rolig grej. Jag vill också göra världsrekord och livestreama. Vad ska jag göra för världsrekord? Vad ska jag göra för världsrekord, hörni? Kan inte ni komma på ett världsrekord som jag kan göra? Och så kan jag livestreama det. Men helst inte så många timmar. Nej, vad dålig youtuber. Jag somnade i soffan igår och sen så vaknade jag i panik klockan 4 i natt och bara herregud, jag måste avsluta vloggen. Och så började jag leta efter dagens fråga. Oj, vad dammigt det var här. Men fy. Men så kände jag så här, Therese, klockan är 4 på natten. Tvätta av dig sminket och gå och lägg dig och avsluta vloggen klockan 8 imorgon när du vaknar istället. Och så att ja, här är jag och tänkte avsluta min vlogg med en dagens fråga som är väldigt svår för mig att svara på. Och jag behöver er hjälp med det här. Det är en kommentar från en person som kallar sig för Forever Young som skriver: Therese, du är vegan för miljöaspekter och djurens rätt. Men varför gör du då samarbete med typ Chiquelle och Mad Lady? Vars kläder produceras i lågländer som Indien av barnarbeten och fruktansvärda humana förhållanden mot kvinnor framförallt. Så om du är mån mot djur varför och miljö, varför är du inte som mån mot din egna sort? Och speciellt barn som blir betalda $1 per dag för överlevnad och kan skållas med vatten för att de ej vill utföra handlingar mot chefer. Och först så tycker jag bara att du är ju två fel med den här kommentaren. För dels så skriver du att Mad Lady och Chiquelles kläder produceras av barn som skållas om de inte vill utföra sexuella handlingar mot chefer. Och det vet ju inte du. Det vet du faktiskt inte. Jag vet att det förekommer barnarbete i världen. Och jag vet att det förekommer såna här hemska saker. Som att de måste utföra sexuella handlingar. Men att säga Mad Lady och Chiquelle.
Det vet du faktiskt inte. Och det där vet jag inte ens ifall det är lagligt. Det där låter som förtal, det du skriver. Jag blir inte arg, utan jag bara säger att det, jag tycker inte att man ska säga så, för att vi vet inte vart Madeleine och Chiquelle producerar deras kläder. Alltså vart deras fabriker, hur arbetsförhållandena ser ut på fabrikerna som de köper kläderna ifrån. Och sen så tycker jag inte heller om att du skriver, varför är du inte så mån mot din egna sort? Som att det vore någon accepterad sanning, alltså en vedertagen sanning, att jag inte är mån mot min egna sort. Det är klart att jag är mån mot människor. Har jag någonsin gjort någonting som visar på motsatsen? Alltså, jag bryr mig väl om människor mer än vad jag bryr mig om djur, såklart. Däremot så kan inte djur föra sin egen talan och kan inte vara sin egen röst, men jag försöker aktivt jobba liksom, ja men ni vet allt det här med psykisk ohälsa, jag försöker göra grejer mot mobbning. Förra året så försökte jag jobba med, eller försökte jag jobba med BRIS, och jag försöker göra det jag kan. Självklart bryr jag mig om min egna sort, och jag tycker det är jätteorättvist att du ens påstår att jag inte vore mån om min egna sort eller alltså människor. Så det tycker jag inte alls om. Men när det kommer till det här med barnarbete, visst, jag är jättemedveten om att det förekommer barnarbete, eller bara alltså dåliga arbetsförhållanden i fabriker utomlands generellt. Och det är ju ett jättestort problem. Och sen ni gjorde mig uppmärksam på att H&M till exempel inte kan garantera att det inte förekommer barnarbete i deras fabriker, så har jag helt slutat köpa kläder på H&M. Så att jag har inte handlat kläder på H&M på över ett år. Men hur ska jag som konsument veta att mina kläder är schysst framställda, undrar jag. Jag tycker det är jättesvårt. Och jag undrar vart du köper dina kläder. Och alla någon som har tummat upp den här kommentaren. Alltså, tror ni, personligen, tror ni att det är bättre att köpa kläder på Gina Tricot? Eller Big Book? Eller Åhléns? Eller Kappahl? Eller Indisk? Eller vart man nu köper sina kläder? För det tror inte jag. Jag säger inte så här, så för att jag försöker skriva någon på näsan eller säga att jag gör rätt och ni gör fel. Absolut inte, utan jag bara är genuint intresserad av hur man vet att kläderna är framställda under schyssta förhållanden, så länge de inte är producerade i Sverige. Och så länge inte tyget är framställt här i Sverige. För jag känner så också att även om jag köper en tröja som så här, den är producerad här i Sverige. Så att, och här i Sverige får det inte förekomma barnarbete. Men tyget kan ju fortfarande vara gjort i Pakistan, där det kanske var jättedålig fabrik, där det fanns barn och utsatta kvinnor och män. Självklart ska vi arbeta mot dåliga arbetsförhållanden i fabrikerna som säljer kläder till butikerna vi handlar i. Men hur gör jag det då? För att jag är absolut villig att sluta handla och samarbeta med de här företagen som du nämner och alla andra företag jag samarbetar med. Men vart ska jag köpa mina kläder? Så berätta jättegärna för mig hur man gör i kommentarerna. För att jag vill verkligen veta. Men samtidigt så tycker jag också att jag ska få säga ifrån när jag tycker att en kommentar är orättvis. Utan att folk blir arga så. Okej. Det var allt för mig idag. Imorgon så ska jag köpa en ny dator. För alltså herregud vad den låter mycket. Och tangenterna har blivit bortskavda. Så kika in imorgon. Jag tänkte att jag ska åka till Apple-butiken som ligger i Täby. Så vi ses där. Puss. Yeah, just fall right now.